Hjalmar Rasmus. Tjena Dan, tjena Mr. Eliasson, hur är läget? Va? Om jag vill hjälpa dig att sälja in dig själv till en ny arbetsgivare. Nej, det vill jag verkligen inte. Jag jobbar bara med bra grejer. Men lycka till med det där då. Ah, humor! Underbart sätt att bryta isen på, eller hur? Tja! Rasmus Bias heter jag. Och när jag var 28 år, då tjänade jag mellan 65 och 90 000 efter skatt på kalla samtal. När jag var 34 så kunde jag fakturera 65 000 i månaden plus moms på 2 timmars arbetsdag när jag bokade möten. Det här säger inte jag för att skryta, det här säger jag för att det är sant. Om du vill lära dig hur du kan göra det, så kommer jag göra mitt bästa för att visa vad jag gjorde för att få de här resultaten. Och hjälpa dig att förstå vad du kan göra för att få de resultaten. Och i sådana fall så ska du gå den här utbildningen. Och då ses vi. Tja!